Jag har alltid gillat liksom, dataspel, eller spel överhuvudtaget, tv-spel och sådär. Så, men aldrig riktigt gillat någon sport. Och sen hittade jag någonting som var en kombination av båda två. Sen är det musik också, jag älskar musik. Så just därför jag började köra maskinen. Christian tävlar i maskindans och kom trea i de inofficiella världsmästerskapen i augusti. Man kommer i form. Det är ju bra träning. Så att, sen är det utmanande. Det är väl det som är viktigt, som man fortsätter köra. Så att man får någon, får lära ruschen liksom när man kör. Han tränar för Cybersportbolaget som nyss öppnat ett gym i Stockholm där spinningcyklar och hantlar fått ge vika för datorskärmar, sportväggar och dansmattor. Sverige har idag dubbelt så många överviktiga barn som för 20 år sedan. Tanken här är att låta träningen vara på ungdomars egna villkor. Rolig, helt enkelt. Maskinerna ger inte bara hjärngympa utan också riktigt bra konditionsträning. Pulsen kan ligga upp till 108-190 slag per minut hos ungdomar vid 16-17 års ålder, vilket motsvarar högintensiv träning. Någon inslag av datoriserat moment i träningen tror jag är framtiden, framförallt för ungdomar. Hur viktigt är det att liksom ha känslan, och liksom som när man, alltså rytmkänsla och... Det är väldigt viktigt, men jag kan ta mig själv som exempel. Jag hade ingen rytmkänsla när jag började, så att, det är någonting som kommer också.